Postkontor. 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 Klass. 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 Ge. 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 Tillsammans. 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 Äventyr. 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 Dagligen. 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 Snabbt. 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 Varg. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Smärta. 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 Postkontor. Postkontor. Klass. Klass. Ge. Ge. Tillsammans. Tillsammans. Äventyr. Äventyr. Dagligen. Dagligen. Snabbt. Snabbt. Varg. Varg. Känna till. Känna till. Smärta. Smärta. Bli. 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 Basketboll. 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 Palats. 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 Bubbla. Bubbla. Bubbla.
Bubbla. Paraply. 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 Mirakel. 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 Grov. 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 Bredvid. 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 Föra. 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 Se. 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 Bli. Bli. Basketboll. Basketboll. Palats. Palats. Bubbla. Bubbla. Paraply. Paraply. Mirakel. Mirakel. Grov. Grov. Bredvid. Bredvid. Föra. Föra. Se. Se. Respekt. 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 Massa. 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 Historia. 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 Grotta. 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 Yr. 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 Också. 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 Resa. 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 Cirkus. Cirkus.
Cirkus. Cirkus. Traditionell. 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 Endast. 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 Respekt. Respekt. Massa. Massa. Historia. Historia. Grotta. Grotta. Yr. Yr. Också. Också. Resa. Resa. Cirkus. Cirkus. Traditionell. Traditionell. Endast. Endast. Skrika. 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 Mellan. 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 Hata. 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 Nervös. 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 Ambulans. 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 Kvalitet. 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 Kommer. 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 Sjukhus. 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 Ingenting. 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 Universitet. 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 Skrika. Skrika. Mellan. Mellan. Hata.
Hata. Nervös. Nervös. Ambulans. Ambulans. Kvalitet. Kvalitet. Kommer. Kommer. Sjukhus. Sjukhus. Ingenting. Ingenting. Universitet. Universitet. Hantera. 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 Ytterligare. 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 Konstig. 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 En gång. En gång. En gång. En gång. Stånd. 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 Problem. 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 Fixera. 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 Läsa. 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 Kram. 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 Rädd. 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 Hantera. Hantera. Ytterligare. Ytterligare. Konstig. Konstig. En gång. En gång. Stånd. Stånd. Problem. Problem. Fixera. Fixera. Läsa. Läsa. Kram. Kram. Rädd. Rädd.
Tal. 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 Låta. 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 Glans. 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 V. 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 Fruktansvärd. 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 Examen. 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 Utsökt. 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 Garderob. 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 Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. Hitta. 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 Tal. Tal. Låta. Låta. Glans. Glans. V. V. Fruktansvärd. Fruktansvärd. Examen. Examen. Utsökt. Utsökt. Garderob. Garderob. Delta i. Delta i. Hitta. Hitta. Hylla. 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 Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Nästuk. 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 Lopp. Lopp. Lopp.
Lopp. Vissa. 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 Ganska. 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 Kort. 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 Fortsätta. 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 Dubbelt. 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 Komisk. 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 Hylla. Hylla. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Näsduk. Näsduk. Lopp. Lopp. Vissa. Vissa. Ganska. Ganska. Kort. Kort. Fortsätta. Fortsätta. Dubbelt. Dubbelt. Komisk. Komisk. Övergångsställe. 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 Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Någonsin. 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 Låt. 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 Klot. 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 Lyckönskan. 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 Vård. Vård.
Vård. Vård. Utan. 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 Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Övergångsställe. Övergångsställe. Handla om. Handla om. Dela med sig. Dela med sig. Någonsin. Någonsin. Låt. Låt. Klot. Klot. Lyckönskan. Lyckönskan. Vård. Vård. Utan. Utan. Dela upp. Dela upp. Jobb. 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 Tillförsel. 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 Spricka. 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 Dinosaurie. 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 Kinesisk. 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 Kontanter. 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 Mäta. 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 Bad. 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 Bita. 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 Mod. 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 Jobb. Jobb. Tillförsel. Tillförsel. Spricka.
spricka. Dinosaurie. Dinosaurie. Kinesisk. Kinesisk. Kontanter. Kontanter. Mäta. Mäta. Bad. Bad. Bita. Bita. Mod. Mod. Marknadsföra. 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 Viktig. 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 Hårkan. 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 Repa. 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 Fylla. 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 Motsatt. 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 Bygga. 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 Svänga. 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 Hammare. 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 Generad. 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 Marknadsföra. Marknadsföra. Viktig. Viktig. Hårkan. Hårkan. Repa. Repa. Fylla. Fylla. Motsatt. Motsatt. Bygga. Bygga. Svänga. Svänga. Hammare. Hammare. Generad. Generad.
Teater. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Försäljning. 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 Genom. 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 Vilja. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Om. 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 Ont. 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 Växa. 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 By. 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 Teater. Teater. Gifta sig. Gifta sig. Försäljning. Försäljning. Genom. Genom. Vilja. Vilja. Ha kvar. Ha kvar. Om. Om. Ont. Ont. Växa. Växa. By. By. Kopia. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ingång. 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 Korkad. Korkad. Korkad.
Korkad. Spela in. Spela in. Spela in. Spela in. Stå. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Skynda. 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 Oförskämd. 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 Kopia. Kopia. Ha på sig. Ha på sig. Ingång. Ingång. Korkad. Korkad. Spela in. Spela in. Stå. Stå. Skaffa sig. Skaffa sig. Hålla med. Hålla med. Skynda. Skynda. Oförskämd. Oförskämd. Annan. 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 Bit. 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 Publik. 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 Fyra. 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 Därför att. Därför att. Därför att. Därför att. Argumentera. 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 Sopa. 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 Flytta. Flytta.
Flytta. Flytta. Matvaror. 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 Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Annan. Annan. Bit. Bit. Publik. Publik. Fyra. Fyra. Därför att. Därför att. Argumentera. Argumentera. Sopa. Sopa. Flytta. Flytta. Matvaror. Matvaror. Reste sig. Reste sig. Antingen. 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 Lägga. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Bättre. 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 Förklara. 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 Mening. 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 Lim. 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 Klättra. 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 Reparera. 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 Ignorera. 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 Antingen. Antingen. Lägga. Lägga. Ha sönder.
Ha sönder. Bättre. Bättre. Förklara. Förklara. Mening. Mening. Lim. Lim. Klättra. Klättra. Reparera. Reparera. Ignorera. Ignorera. Sova. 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 Sur. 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 Någonstans. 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 Hosta. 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 Rulla. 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 Liv. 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 Form. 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 Lära. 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 Något. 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 Detta. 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 Sova. Sova. Sur. Sur. Någonstans. Någonstans. Hosta. Hosta. Rulla. Rulla. Liv. Liv. Form. Form. Lära. Lära. Något. Något. Detta. Detta.
Garn. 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 Arbete. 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 Strejk. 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 Tjuv. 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 Förvirra. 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 Korrekt. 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 Jord. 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 Först. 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 Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Känd. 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 Garn. Garn. Arbete. Arbete. Strejk. Strejk. Tjuv. Tjuv. Förvirra. Förvirra. Korrekt. Korrekt. Jord. Jord. Först. Först. Glömma bort. Glömma bort. Känd. Känd. Fröken. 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 Typ. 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 Förtroende. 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 Ordbok. Ordbok. Ordbok.
Ordbok. Samla. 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 Tur. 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 Vår. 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 Stad. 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 Fjärde. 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 Kära. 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 Fröken. Fröken. Typ. Typ. Förtroende. Förtroende. Ordbok. Ordbok. Samla. Samla. Tur. Tur. Vår. Vår. Stad. Stad. Fjärde. Fjärde. Kära. Kära. Insekt. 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 Badrum. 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 Smak. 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 Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Olycka. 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 Önskan. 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 Höja. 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 Skala. Skala.
Skala. Skala. Dölj. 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 Inuti. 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 Insekt. Insekt. Badrum. Badrum. Smak. Smak. Om inte att göra. Om inte att göra. Olycka. Olycka. Önskan. Önskan. Höja. Höja. Skala. Skala. Dölj. Dölj. Inuti. Inuti. Omfattande. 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 Huvudstaden. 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 Gåva. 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 Måste. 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 Annorlunda. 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 Bland. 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 Skylt. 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 Aldrig. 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 Galen. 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 Tidning. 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 Omfattande. Omfattande. Huvudstaden. Huvudstaden. Gåva.
Gåva. Måste. Måste. Annorlunda. Annorlunda. Bland. Bland. Skylt. Skylt. Aldrig. Aldrig. Galen. Galen. Tidning. Tidning. Film. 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 Unge. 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 Fält. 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 Potatis. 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 Användbar. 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 Dikt. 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 Vars. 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 Undra. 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 Fjärdedel. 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 Ö. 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 Film. Film. Unge. Unge. Fält. Fält. Potatis. Potatis. Användbar. Användbar. Dikt. Dikt. Vars. Vars. Undra. Undra. Fjärdedel. Fjärdedel. Ö. Ö.
Sjö. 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 Tyst. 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 Ängel. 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 Packa. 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 Nämna. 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 Slät. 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 Vana. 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 Blyg. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Vaken. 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 Sjö. Sjö. Tyst. Tyst. Ängel. Ängel. Packa. Packa. Nämna. Nämna. Slät. Slät. Vana. Vana. Blyg. Blyg. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Vaken. Vaken. Tur. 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 Några. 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 Så. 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 Välja. Välja. Välja.
Välja. Fortfarande. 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 Duktig. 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 Olika. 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 Marsch. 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 Låna. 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 Utländsk. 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 Tur. Tur. Några. Några. Så. Så. Välja. Välja. Fortfarande. Fortfarande. Duktig. Duktig. Olika. Olika. Marsch. Marsch. Låna. Låna. Utländsk. Utländsk. Hungrig. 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 Dåtid. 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 Fack. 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 Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Tandverk. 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 Helikopter. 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 Rädsla. Rädsla.
Rädsla. Rädsla. Ljuv. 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 Värdefulla. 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 Hungrig. Hungrig. Dåtid. Dåtid. Fack. Fack. Mycket liten. Mycket liten. Vem som helst. Vem som helst. Tandvärk. Tandvärk. Helikopter. Helikopter. Rädsla. Rädsla. Ljuv. Ljuv. Värdefulla. Värdefulla. Höra. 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 Dessa. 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 Trevlig. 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 Vanligtvis. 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 Bära. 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 Ljus. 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 Huvudvärk. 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 Kasta. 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 Förlåtelse. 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 Klart. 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 Höra. Höra. Dessa. Dessa. Trevlig.
Trevlig. Vanligtvis. Vanligtvis. Bära. Bära. Ljus. Ljus. Huvudvärk. Huvudvärk. Kasta. Kasta. Förlåtelse. Förlåtelse. Klart. Klart. Allmän. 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 Perfekt. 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 Spara. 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 Här. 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 Få. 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 Följ. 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 Ensam. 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 Mest. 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 Skörda. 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 Utanför. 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 Allmän. Allmän. Perfekt. Perfekt. Spara. Spara. Här. Här. Få. Få. Följ. Följ. Ensam. Ensam. Mest. Mest. Skörda. Skörda. Utanför. Utanför.
Slott. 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 Vandring. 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 Sinne. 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 Steg. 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 Cirkel. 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 Århundrade. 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 Dator. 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 Farlig. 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 Ögonblick. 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 Halv. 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 Slott. Slott. Vandring. Vandring. Sinne. Sinne. Steg. Steg. Cirkel. Cirkel. Århundrade. Århundrade. Dator. Dator. Farlig. Farlig. Ögonblick. Ögonblick. Halv. Halv. Som. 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 Säck. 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 Datum. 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 I alla fall. I alla fall. I alla fall.
I alla fall. Dött. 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 Ung. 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 Kök. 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 Spindel. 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 Sätt. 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 Sylt. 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 Som. Som. Säk. Säk. Datum. Datum. I alla fall. I alla fall. Dött. Dött. Ung. Ung. Kök. Kök. Spindel. Spindel. Sätt. Sätt. Sylt. Sylt. Vägg. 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 Segla. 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 Hoppa. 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 Innehålla. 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 Räkna. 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 Klaga. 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 Elev. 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 Snart. Snart.
snart snart salt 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 åttonde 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 vägg vägg segla segla hoppa hoppa innehålla innehålla räkna räkna klaga klaga elev elev snart snart salt salt åttonde åttonde lugna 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 krona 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 tidigt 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 vänlig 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 tå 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 tillhöra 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 högt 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 sten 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 vägra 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 dålig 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 lugna lugna krona krona tidigt
Tidigt. Vänlig. Vänlig. Tå. Tå. Tillhöra. Tillhöra. Högt. Högt. Sten. Sten. Vägra. Vägra. Dålig. Dålig. Säga. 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 Skatt. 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 Billig. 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 Passera. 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 Feber. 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 Bakom. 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 Arg. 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 Pris. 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 Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Andra. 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 Säga. Säga. Skatt. Skatt. Billig. Billig. Passera. Passera. Feber. Feber. Bakom. Bakom. Arg. Arg. Pris. Pris. Ansluta sig. Ansluta sig. Andra. Andra.
Rörelse. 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 Orsak. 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 Egen. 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 Kartunge. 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 Läsa. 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 Flera. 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 Sådan. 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 Bild. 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 Bra. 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 Skillnad. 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 Rörelse. Rörelse. Orsak. Orsak. Egen. Egen. Kartunge. Kartunge. Läsa. Läsa. Flera. Flera. Sådan. Sådan. Bild. Bild. Bra. Bra. Skillnad. Skillnad. Svår. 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 Gräs. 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 Tillräckligt. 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 Verka. Verka. Verka.
Verka. Runt. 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 Golv. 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 Kust. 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 Utbyta. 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 Offentlig. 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 Tjäna. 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 Svår. Svår. Gräs. Gräs. Tillräckligt. Tillräckligt. Verka. Verka. Runt. Runt. Golv. Golv. Kust. Kust. Utbyta. Utbyta. Offentlig. Offentlig. Tjäna. Tjäna. Mörk. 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 Dra. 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 Eftersom. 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 Olja. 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 Rusa. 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 Solig. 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 Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Försiktig. Försiktig.
Försiktig. Försiktig. Burk. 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 Populär. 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 Mörk. Mörk. Dra. Dra. Eftersom. Eftersom. Olja. Olja. Rusa. Rusa. Solig. Solig. Tecknad serie. Tecknad serie. Försiktig. Försiktig. Burk. Burk. Populär. Populär. En. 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 Spika. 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 Ingen. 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 Maj. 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 Fly. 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 Baseball. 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 Bekväm. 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 Strand. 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 Tallrik. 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 Språk. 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 En. En. Spika. Spika. Ingen.
Ingen. Maj. Maj. Fly. Fly. Baseball. Baseball. Bekväm. Bekväm. Strand. Strand. Tallrik. Tallrik. Språk. Språk. Trött. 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 Granne. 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 Sjätte. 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 Krypa. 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 Förvänta. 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 Företag. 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 Tunga. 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 Tråkig. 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 Fasten. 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 Skapa. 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 Trött. Trött. Granne. Granne. Sjätte. Sjätte. Krypa. Krypa. Förvänta. Förvänta. Företag. Företag. Tunga. Tunga. Tråkig. Tråkig. Fasten. Fasten. Skapa. Skapa.
Blåsa. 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 Uppskatta. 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 Behöver. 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 Plocka. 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 Tabell. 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 Jordnöt. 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 Perupert. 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 Ämne. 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 Tillåta. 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 Upprörd. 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 Blåsa. Blåsa. Uppskatta. Uppskatta. Behöver. Behöver. Plocka. Plocka. Tabell. Tabell. Jordnöt. Jordnöt. Perupert. Perupert. Ämne. Ämne. Tillåta. Tillåta. Upprörd. Upprörd. Semester. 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 Vetenskap. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Förlåta. Förlåta. Förlåta.
Förlåta. Schema. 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 Redan. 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 Högljudd. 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 Öva. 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 Införa. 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 Stiga på. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Semester. Semester. Vetenskap. Vetenskap. Lägga märke till. Lägga märke till. Förlåta. Förlåta. Schema. Schema. Redan. Redan. Högljudd. Högljudd. Öva. Öva. Införa. Införa. Stiga på. Stiga på. Tro. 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 Verklig. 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 Linje. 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 Ingenjör. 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 Varje. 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 Varför. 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 Favorit. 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 Nysa. Nysa.
Nysa. Nysa. Blod. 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 Spendera. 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 Tro. Tro. Verklig. Verklig. Linje. Linje. Ingenjör. Ingenjör. Varje. Varje. Varför? Varför? Favorit. Favorit. Nysa. Nysa. Blod. Blod. Spendera. Spendera. Riva. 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 Slips. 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 Fel. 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 Flitig. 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 Betyda. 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 Pengar. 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 Dam. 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 Storlek. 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 Vad. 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 Hav. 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 Riva. Riva. Slips. Slips. Fel.
Fel. Flitig. Flitig. Betyda. Betyda. Pengar. Pengar. Damm. Damm. Storlek. Storlek. Vad. Vad. Hav. Hav. För. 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 Ovan. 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 Tror. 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 Högskola. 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 Önskar. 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 Makt. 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 Maskin. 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 Choklad. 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 Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. För. För. Ovan. Ovan. Tror. Tror. Högskola. Högskola. Önskar. Önskar. Tvätt. Tvätt. Makt. Makt. Maskin. Maskin. Choklad. Choklad. Bortsett från. Bortsett från.
Fred. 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 Rymden. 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 Himmel. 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 Ärliga. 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 Mitten. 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 Ofta. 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 Medicin. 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 Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Sjunde. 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 Spridning. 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 Fred. Fred. Rymden. Rymden. Himmel. Himmel. Ärliga. Ärliga. Mitten. Mitten. Ofta. Ofta. Medicin. Medicin. Skulle kunna. Skulle kunna. Sjunde. Sjunde. Spridning. Spridning. Intressant. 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 Vänta. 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 Berättelse. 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 Excitera. Excitera. Excitera.
Excitera. Tung. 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 Magont. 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 Elfte. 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 Även. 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 Kapten. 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 Par. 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 Intressant. Intressant. Vänta. Vänta. Berättelse. Berättelse. Excitera. Excitera. Tung. Tung. Magont. Magont. Elfte. Elfte. Även. Även. Kapten. Kapten. Par. Par. Skall. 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 Förmån. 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 Dubbel. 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 Mål. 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 Djungel. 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 Skjuta. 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 Förstå. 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 Föredra. Föredra.
Föredra. Föredra. Återställa. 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 Privat. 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 Skall. Skall. Förmån. Förmån. Dubbel. Dubbel. Mål. Mål. Djungel. Djungel. Skjuta. Skjuta. Förstå. Förstå. Föredra. Föredra. Återställa. Återställa. Privat. Privat. Både. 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 Blockera. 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 Lyssna. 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 Uttrycka. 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 Snälla du. Snälla du. Snälla du. Snälla du. Tandkräm. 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 Sitta. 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 Under. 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 Mot. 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 Tryck. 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 Både. Både. Blockera. Blockera. Lyssna.
Lyssna. Uttrycka. Uttrycka. Snälla du. Snälla du. Tandkräm. Tandkräm. Sitta. Sitta. Under. Under. Mot. Mot. Tryck. Tryck.